Was macht das alles? Da. Na, da. Okay. Ja, mihin radiossa alkaa oinut? I radiossa alkaa oinut. Så kan du vara med och bestämma. Sorry, vad slags programmer NRK Sápmi ska laga? Nej, program kan jag klä. Vad som ska visas på nyheten, manna i TV. Ja, min radio ska laga ojnot. Ej. Visas på ikke radio. Det bästa släpp med det, Servus. Det bästa släpp med det med dig. Det bästa släpp med det med dig. Måla.